Hallå allihopa, tack för att ni tittar på Kronan på verket. Och vi har faktiskt kommit fram till tredje programmet i den här serien där vi träffar välkända och intressanta personer och pratar sparande och privatekonomi. Jag heter Johan och det här är Sveriges sparekonom nummer ett, Frida Bratt. Hur mår du idag? Ja, men jag mår fantastiskt bra. Det är så fin introduktion. Så att, ja, det känns härligt. Vi har ett spännande program framför oss. Det har vi. Och vi hade ett jättespännande program även förra veckan. Mm. Då träffade du Victoria Silvstedt, ja. Modell, entreprenör och supertrader visade det sig, eller ja, hur? Ja, men precis. Det kanske inte så många känner till. Men hon, hon lägger mycket tid på sina placeringar och delar faktiskt med sig av en hel del spartips och bra insikter som hon har fått från sina erfarenheter. Just det. Mm. Och den här veckan har vi en minst lika spännande gäst på programmet. Mm. Han började tidigt med musik, klassiskt skolad pianist, och tog det vidare ut i ett kommersiellt väldigt framgångsrikt sammanhang, eller hur? Mm. Ja, men det stämmer. Vem är vi pratar om? Vi pratar om Robert Wells. Mm. Många av er känner säkert igen hans namn från Rhapsody Rock och Så ska det låta. Men han har en framgångsrik karriär bakom sig och framför sig. För att, vi pratar lite grann om, jag tror inte att han kommer gå i pension närmaste åren, utan han har fullt sjå med sina konserter. Just det. Mm. Då ska vi se hur det såg ut när du tog ditt pick och pack och begav dig iväg till hans studio här i Stockholm. Och i slutet av det här inslaget så hade väl Robert ett litet bonusuppdrag åt dig, eller hur? Ja, men han hade ju det. Jag vet inte riktigt om vi vågar titta på det. Jo då, det gör vi. Ja, okej då. Hej Robert, vad kul att få komma hit och träffa dig. Ja, tack för att jag får vara med. Ja, jättekul att möta dig. Du är ju klassisk skolad pianist och har verkligen lyckats med att kombinera det här, det klassiska och konstnärliga, men också med det kommersiella. Jag läste att det var nästan 2 miljoner människor i Skandinavien som har sett Rhapsody i rock, ja, exempelvis. Hur lång tid tog det innan det blev en ekonomisk framgång? Det var ju enormt tuffa år. Mm. De första, jag jobbade ju 6-7 dagar i veckan inne på pubbarna och pianobarna i Gamla stan. Det gav inga pengar. Det var ju en hundring i fickan. Mm. Typ så här. Och, men samtidigt att du måste ju någonstans bygga upp. Jag brukar säga så här: ingen spelning är sämre eller bättre än den andra. Folk har olika kläder som kommer att titta på dig. Ta pianobarsjobb, spela på torg då, spela på ett lastbilsflak eller sitt orkesterdiken som jag själv har gjort på teatrar. Mm. Man måste förstå att det här jobbet som jag har gett mig in på, det finns inte en fallskärm. Och det är ju det som, det kallas ju lite grann det här gig-ekonomin, att man kanske, man får betalt per aktivitet och så. Ja, men det är lite modernt uttryck. Vet du vad, det är ett väldigt bra och passande namn för vad vi håller på med. Ja, precis. Och då får man ju ingen tjänstepension. Nej. Av sig själv, då får man sätta av. Om men du har inte tänkt på det och började sätta av. Jag tänkte inte på det, men jag hade ju tur som hade väldigt bra rådgivare i början, från det jag var 24-25, som... Det var några som jobbade med Björn Skifs och musikanterna runt honom och Gyllene Tider och Gessle och det här, som tog tag med, för jag var verkligen in där ute. Alltså, pengar, vad är det? De ska man bara betala hyra och köpa nya instrument för. Så han rådde mig verkligen, nej, nu spar vi här. Vi tar hälften av lönen så sätter vi in den. Det här får du leka med. Ja, sa jag, det låter bra. Och sen så höll det på några år. Sen efter några år till sa han, okej, du spelar jättebra samtidigt, men du är jätteduktig. Har du tänkt på pensionen? Och när du är så här, strax över 30, inte tänker på pensionen då. Lyckligtvis så fick han mig att börja spara i tjänstepension och så vidare. Och jag är väldigt tacksam för det, de råden idag. Och jag tänkte, din livsstil, har den ändrats någonting genom åren? Jag tänkte från det du började tills nu. Har pengar ändrat din livsstil på något sätt? Jag har aldrig varit någon sån här stor partajare direkt som har stått och gödslat 1000 lappar i barer. Det är inte min grej. Utan jag har möjligtvis odlat ett intresse. Jag, efter 50 år så köpte jag en sån här gammal jänkebil. Det är mitt enda intresse så. Mm. Jag har en gammal motorcykel också, men jag hade en mamma som dubbelarbetade. Vi bodde, det var ganska trångt, det var jag, min brorsa och min mor. Och hon jobbade och jag såg hur hon slet för att få ihop till mina pianolektioner. Det var verkligen inte mycket pengar över. Så att med det i minnet och min första rådgivare som såg åt mig, bränn inte de här stålarna, utan sätt in det här. Man behöver inte mer. Nej. Jag ser till att det finns bra mat. Mm.
hemma till familjen. Jag ser till att vi kan resa. Gör så. Det är väl kanske lyxen, men jag försökte även då när man jobbar pubban att sticka iväg och men inte ta lån. Det är min grundfilosofi. Varför är det din? Nej, jag vill inte jag har aldrig velat känna. Jag tror jag tog ett lån när jag var 19 år för jag behövde ett instrument. Ett piano som jag inte hade råd utan, men det betalade jag av snabbt. Nej. Jag såg i min släkt hur en del hade kontokort och de tog bostadslån och grejer. Och det var stress varje månad. Det stod de hit med räkningar. Och det tycker inte jag är värt. Det låter som att din uppväxt och det du såg präglat dig ganska mycket ändå i synen på pengar. Ja, du håller med om det? Ja, absolut. Och jag är sån här, jag är väldigt oimponerad när folk försöker skryta med prylar eller köpa senaste sportbilar. Det är så otroligt osensuellt i min värld. Utan det har ju ingen betydelse egentligen. Är du en oskär människa, då kan du ha många sportbilar du vill. Utan det är inte där det sitter. Jag vill återkomma till en grej eller pengar. Jag är uppvuxen i en generation när man gick till banken. Du fick din bankbok, du fick en klisterlapp om det stod 5 kronor på den. Bing. Man litar på banker, det var jätteskönt. Posten, allting. Det var inga konstigheter, men... Kan man inte göra det idag? Jag kan säga att det tog lång tid för mig att fatta att sätta in pengar på banken, det var ju liksom... Då är man idiot idag nästan om man gör, utan att veta. Jag vill inte veta, egentligen vill jag inte veta någonting, för... Jag vill helst skapa, vara kreativ, jag vill sitta i studion och jag behöver hjälp. Och jag har fått bra hjälp, jag är en sån här private banking-kund i Nordea. Och de vet med mig att skicka de papper som måste de fylla i med gult eller grönt. Det här har du kvar. För att, nej, det där sidan, jag kan inte ens deklarera själv, jag har aldrig gjort det. Du, jag vet att du är engagerad också att samla in pengar till vård av för tidigt födda barn. Vill du berätta lite mer om det? Hur viktigt är pengar i det sammanhanget? Ja, alltså för sjukvården är enormt mycket. Det har jag förstått. Och det började vi med redan 1999. Och sen har det blivit bowlingtävlingar, minigolf, det är hockeyspel. Vi gör allt, alla knasiga tävlingar. Men vi får in pengar på ett lustfyllt sätt. Och det behövs mer pengar till den här typen av vård. Det gör. Ja. Och det är inte bara till utrustning. Det behövs till dagrum, till föräldrar. Jag hade tur. Jag och min fru Maria hade en himla tur som fick hem vår yngsta son. Han föddes 2 månader för tidigt. Hans kurva gick så här. Alla kurvor går inte så snabbt fram. Tack så mycket Robert. Tack. För att du ville prata lite. Jag har en regel här i min studio och kontoret att de som kommer... kan inte gå förbi utan att sätta sig vid pianot. Du behöver inte spela, men sjunga kanske. Och det är ska jag göra det? Jag tänkte det. Och, du får göra det gratis. Inga arvode. Men money, money, ABBA. Jag menar, det handlar ju om det. Ska vi köra? Vi gör det. Ja, men det där var kanske det bästa jag har sett någonsin på en tv-skärm. Hur var det där att sjunga med Robert Wells? Han var ganska tydlig där att man fick inte lämna hans studio innan man satte sig vid flygen bredvid honom. Nej, men jag hade ju ingen val. Nej. Men det var ju fantastiskt roligt. När i livet får man chans att göra det här? Det var ju otroligt, det trodde jag aldrig. Det var ett once in a lifetime. Ja. Vilken härlig person han var, Robert Wells. Han pratade mycket om att han hade haft bra rådgivare och inte själv alltid varit så intresserad av sparande och investeringar. Men det behöver man ju inte vara för att spara, eller hur? Vi får ju anpassa vad vi sparar i beroende på vilket engagemang vi själva har. Så är det, absolut. Han är väl som de allra flesta av oss. Att vi kanske inte är jätteintresserade, men vi vill ju inte göra dåliga val och betala höga avgifter eller så bara för det. Utan man kan göra bra val ändå trots att man inte är superintresserad. Just det. Och Robert, och du pratade också mycket om pension och han var inne på att han hade börjat tidigt och säkrat för sig själv och sin familj. Och om jag får pressa dig lite grann på dina bästa pensionstips. Om vi skulle börja med en person då som är runt 20 år, vad ska en sån person tänka på för att få det bättre sen, typ 50 år senare i livet? Ja, men då tänker jag att man ska inte dröja sig kvar för länge kanske i studier eller så, utan komma ut i arbetslivet i rimlig tid åtminstone. Därför att när man börjar jobba och börjar betala skatt, ja, men då betalar man ju in till inkomstpensionen, till
allmänna pensionen. Ja. Exakt. Mm. Ha en tjänstepension, alltså se till att ha en arbetsgivare som betalar in till din tjänstepension. Tjänstepensionen kommer att, den är redan viktig, men den kommer att öka i betydelse i framtiden också. Och sen tycker jag också, börja spara privat i god tid. För börjar du i god tid, ja, då behöver du inte... komplement till pensionen. Precis, då kompletterar du. Du behöver inte, börjar du tid, behöver du inte spara jättemycket varje månad. Men starta ett automatiskt månadssparande så känns det inte så mycket heller. Just det. Det viktiga är att man börjar i tid än att man sparar väldigt mycket varje månad. Och jobbar alltid vitt och inte svart, eller hur? För då får man ingen pension. Nej, då får man ingen pension. Sen om man tar en annan profil då, en man i sina bästa år. Ja, hur var som ändå har väldigt många kvar, år kvar i yrkeslivet. Absolut. Vad ska en sån person tänka på? Liksom? Ja, men då tror jag mer att fortsätta månadsspara. Mm. Inte gå in och pilla och peta i sparandet för att det kanske händer saker på börsen. Ibland kan det vara ganska svårt. Var uthållig och liksom tolerera risken av lite upp- och nedgångar. Exakt, för om börsen faller, ja, men då får du ju fler fondandelar exempelvis för dina pengar. Så fortsätt månadsspara och var inte inne och pilla lite i sparandet. Det ska jag tänka på. Bra råd, tack. Och den sista profilen här då, en person som då har gått i pension och börjat få de här tjänstepensionerna och den allmänna pensionen utbetalad till sig. Finns det någonting man kan göra där för att påverka? Ja, men det finns ju ganska mycket. Ja, men det kan vara lite knepigt faktiskt att gå i pension, för det är ganska mycket man måste göra för att se till att man tar ut pensionen på ett smart sätt. Och ett sånt det man måste ta ställning till är hur många år man ska ta ut pensionen. Ofta har man ju, som du säger, flera olika försäkringar. Mitt bästa tips är att blanda uttagstider, det vill säga att ta inte ut tjänstepensionen på 5 år. Då kan det bli en liten privatekonomisk chock. Så man kan välja faktiskt mellan hur många år man vill man ha summan utbetalad? Ja, eftersom man har många år, liten summa per månad, färre år, stor summa per månad. Okay. Ja, men precis. Och eftersom man oftast då har många försäkringar så finns det ju möjligheten då att välja olika. Vad betyder det? Försäkringar betyder pensionspåsar. Just det, och så har man haft många olika arbetsgivare så kommer det från olika håll och kanter så de här är utbetalningarna. Det. Ja, och har du flera stycken då kan du blanda uttagstider och det tycker jag är klokt att göra. Då räcker pensionen längre men du får ändå rimlig summa varje månad. Just det. Mm. Jättebra tips och råd där. Tack för det, Frida. Och som sagt, hoppas ni tyckte att det var kul att hänga med oss två och med Robert Wells ett tag här i Kronan på verket. Som vanligt, lämna era kommentarer och er feedback på Nordnet-bloggen och på sociala medier. Och det är det många som har gjort. Tack för det. Härligt. Vi ses snart igen. Hej, hej. Hej, hej.